Hej och välkommen tillbaka till min kanal. Idag ska jag till Rusta, jag behöver köpa några små grejer och jag tänkte att ni skulle få hänga med så kan vi kolla lite vad som finns och vad saker och ting kostar och lite sånt där, så häng med! Jag är äntligen framme. Så vi börjar här på skönhetsavdelningen. De här är jag väldigt intresserad av från Garnier. Där är den här, avokado, olja och omega 6. Sen den här, kokosmör och ceramider. Någon vattenmelonsextrakt och hyaluronsyra. Okej, gel body cream. Då antar jag att den inte är så tjock. Body cream, body butter. Jag tror faktiskt jag ska ta och testa en sån här. Här är lite blandad hudvård. Den där vet jag att väldigt många tycker är bra. Men jag har själv aldrig testat den faktiskt. Men man får faktiskt 5 i den här. Det var ändå ett ganska bra pris på 50 kronor. Den här tycker jag är jättebra. Och jag brukar använda den när jag typ har alltså lite extra mycket typ ögonsmink. Detta vet ni säkert redan, men jag älskar ju det här shampoot och det här balsamet. Den här inpackningen är så bra. Om det är något av det här som ni ska testa så är det inpackningen. Även den här Revlon Unique One, jättebra värmeskydd. Temgör frizz, för håret att se lite glansigare ut. Jag tycker om den här skitmycket, jag använder alltid den här för. De har lite värmeverktyg här. Som en sån här, jag har ju en sån här liknande från Revlon som jag tycker om skitmycket. Vet inte om de här är bra, men de finns. Den här vill jag väldigt gärna testa. Jag kommer inte köpa den idag. Men jag vill väldigt gärna testa den. För den låter väldigt intressant. Även den här. Blow dry fan verkar väldigt intressant också. Och eftersom jag har tyckt om de här produkterna. Alltså från den här serien. Så mycket. Så tror jag nog att jag kanske hade tyckt om den här också. Sen så har de ju så här stora förpackningar av... Där Elvital Dream Length shampoo balsam inpackning, jag tycker om det jättemycket. Även det här hårserumet, eller vad heter det? Värmeskydd, skitbra. Jag har använt det idag när jag stylat mitt hår. Då går vi vidare till inredning. Åh, kolla, de har såna här. Så himla fint, sådana man kan sätta krukorna i och hänga upp. Skitfint. Både vita och svarta. Dessa plädarna tycker jag är jättefina. Vi har en sån här hemma fast den är beige. Men den här tycker jag är skitfin. Den här gröna. Den skulle jag inte ha. Här har vi lite köksavdelning. Alltså de har ju väldigt fint porslin här på Rusta. Alltså som de här skålarna och tallrikarna är ju så jävla snygga. Särskilt de här gröna. Såna här ser jag på TikTok hela tiden att folk kör på, men jag tycker verkligen de här är så jävla fula. Här är såna här jättefina värmeljushållare. Satan, det där är fan det största jävla doftljuset jag har sett i hela mitt liv. Såna här korgar och sånt har de ju jättemycket här på Rusta. Jag tycker verkligen det är så himla fint. Den här var jättefin. Den här mattan där har varit jättefin i vårt badrum. Här är lite så här typ uteplats, balkonggrejer, men inte så jättemycket. Tror nog inte riktigt de har fått in allting än. Här brukar vara jättemycket mer. De har jättemycket så här yogasaker. Och typ lite så här träningsgrejer.
lock och sånt också. Sånt använder jag när jag är på yin-yoga faktiskt. Jag ser en avdelning som är intressant för mig. Jag ska gå Dagon. Oh. Alltså den här var så jävla mjuk. Vad kostar den? 179. En sån här hade jag velat ha. Fy fan vad nice. Så det här ska vi helt klart spana in allt garn som finns här. Här är stickor och veknålar i trä. Här är sånt här garn, kostar 60 kronor men det här var väldigt, väldigt stickigt så det hade jag inte direkt velat göra någonting av. Det där var ju väldigt fint. Och jättemjukt. Vad är det för akryl, ull och polyester och mohair. Alltså jag vill så gärna sticka en tröja med sånt här garn, men jag vill inte köpa det eftersom det är djurhår. Men alltså det är så jävla fint. Och det är så himla himla mjukt. Sen är det den här. Den var också mjuk. Vad är det för någonting? Det är 100% polyester. Väldigt, väldigt mjukt. Ganska bra pris också. Hade helt klart kunnat ha en tröja i det här materialet liksom. Och här är någonting också. Ganska lent. 100% akryl. Helt okej pris också. Sen här är lite, jag misstänker att det är bomull. Nej, det var faktiskt 50% bomull och 50% akryl. Åh, det här var jättehärligt. Det var inte så himla mjukt. Jag antar att detta är akryl. 17 kronor för ett sånt lite mindre. 10 för 129. Det var ganska många färger av de här. Så här var lite mer alltså utomhusgrejer. Balkonggrejer. Det där parasollet var ju jättesött. Jag vill ha såna här solcellslampor. Fast jag vill inte ha såna här små. Jag vet att de har större på Clas Ohlson. Ute på balkongen. Det var skitsnyggt. Men de hade bara de här mini här. Jag funderar på att köpa en sån här liten hundpool till Selma och Siri. Alltså typ en sån här liten. Jag tänker att städavdelningen kan vara lite kul att gå igenom också. Jag brukar inte köpa såna här saker här. Se vad de har lite för olika märke och så. Och kolla, de har så här massa bikarbonat, så vinäger, grönsåpa i jättestor förpackning. Det är ändå bra, bra pris. De har pink stuff. Sen så har vi ju djävulens påfund, sköljmedel, men alltså ingenting luktar godare än det här jävla sköljmedlet. Lite diskmedel. Jag hade behövt köpa disktabletter. Men jag orkar inte bära det på bussen faktiskt. Och de har så här scrub mommy och scrub daddy. Kostar 40 kronor. Då var de billigare på GK faktiskt. Alltså det är så dåligt väder idag, det regnar som fan. Men det var allt på Rusta. Jag ska visa er när jag kommer hem vad jag köpte. Alltså jag vet inte, den här Rusta-butiken ute på Väla tycker inte jag om så jättemycket för att det är ganska så här. Det känns som de antingen så säljer de slut på saker väldigt snabbt och det alltid är slut när jag är här. Men det är alltid väldigt länsat och här är knappt någonting. Och så är det varje gång jag är här ute. Vilket är lite tråkigt för många andra Rusta-butiker har mycket större utbud. Men det är den här som är närmast mig så det är hit jag åker om jag åker till Rusta.
dags för rosta haul. Jag köpte faktiskt bara en sak. För jag tänkte egentligen köpa något annat. Jag tänkte köpa något till Sebbe, men jag kan inte prata om det nu för Sebbe har kommit hem. Men jag hittade ju den här bodylotion. Bodylotionen. Min bodylotion är snart slut. Så jag tänkte faktiskt, jag tar och testar den här. För att jag har varit väldigt sugen på att testa den. Garniers Body Superfood Cocoa Butter plus Ceramid Extra Dry Skin. Så vi får se om jag tycker om den här eller inte. Jag ska... Men den luktar väldigt mycket kokos. Jag hatar kokosdoft. Vi får se. Okej, alltså det luktar inte så mycket när det liksom inte är så mycket. När liksom inte hela boken är i mitt ansikte. Men vi får se vad jag tycker. Jag kan tycka det är ganska kul att bara så här gå och titta på saker liksom utan att köpa någonting. Och en annan sak som jag älskar att göra, det är att titta på YouTube-videos med folk som är i affärer och de filmar grejer. För det känns liksom som att man typ är och hoppar. Men det är man inte om man köper ingenting. Om man spenderar inga onödiga pengar. Utan man bara kollar på en YouTube-video. Så om ni tycker om att se såna här videos får ni jättegärna lämna en kommentar. Och i så fall om ni vill att jag ska gå till en annan affär och se vad som finns där. Och vad saker kostar. Och om det är någonting som jag vet att jag gillar och sånt här. Jag har haft ont i huvudet egentligen sedan igår. Jag fick så jävla ont i huvudet ännu mer än innan. Jag kom hem från Rosta. Så jag har varit lite så här. Ja, hon dricker inte vatten om dagen. Det gör jag visst. Nej, det gör jag. Jo, det gör jag. Det är så mycket vatten hon druckit då. Jag dricker jättemycket fan light. Nej, det har du inte. Jo. Det dricker middag. Det är tyst. Och sen har hon druckit kaffe. Tyst. Så jag har varit lite så här. Nere. För att jag har ont. Men nu är vi ute på vår lilla promenad och får lite gul, en pinne i huvudet. Får lite frisk luft. Så förhoppningsvis blir det bättre efter detta. Jag ska ta och duscha så att jag kan testa den här jag köpte. Jag tänkte att ni skulle få en liten uppdatering också på mina ögonbryn. Jag gjorde ju laser för att ta bort min ögonbrynstatuering för några dagar sedan. Och det ser fortfarande liksom roligt ut. Men jag tror nog ni kan se att mina ögonbryn är röda. Även fast jag liksom har smink ovanpå. Och det ser värre ut än vad det är. Det ser liksom ut som att jag har så här öppna sår. Vilket jag inte har. Och så glömde jag ta på mitt sånt här hårband också. Vad bra det går. Men nu har det ju liksom gått tillräckligt många dagar för att jag liksom fick lov att så här, lägga saker på ögonbrynen. Ska jag bara försöka ta på den här i efterhand. Så här ser det liksom ut nu. Mina ögonbryn är fortfarande jätteröda. Alltså det har typ inte lagt sig alls sen när jag gjorde det. Men jag har ju ändå så här kollat på massa bilder på folk som gjort liknande behandling eller samma behandling och deras ögonbryn har sett exakt likadana ut. De har också varit så här jätteröda. Bara att man liksom så här tänker inte på det lika mycket på deras ögonbryn för att de har ögonbrynshår. Det ser så mycket värre ut på mig för att jag liksom inte har något hår där för att jag hade ju rakat bort mitt hår innan jag gjorde det. Det här ögonbrynet är också alltså mycket rödare än det här. Så det är skönt nu när jag faktiskt kan lägga smink ovanpå. För när jag fyller i med skugga ovanpå liksom så ser man inte det röda lika mycket. Det syns liksom fortfarande igenom men det är inte så mycket. För att gå ut så här är inte jättekul. Jag är noga med Cicaplastbaume. Det här är ju mirakelprodukten. Och den är verkligen skitbra på att bygga upp hudbarriären, stärka huden. Så jag smörjer in ögonbrynen med den här. För att liksom skynda på läkningsprocessen lite. Och sen även här är det
några ställen där det är lite som typ skorpor. Och det vill man ju gärna hålla mjukt så att det inte blir massa ärr. Men jag ska bara hoppa in i duschen, duscha av kroppen och så ska vi ta och testa den här nya. Alltså som jag nämnde innan, jag gillar inte doften. Jag har väldigt svårt för alltså kokosdoft. Så vi får se. Men det är så här en ganska tjock konsistens. Den är väldigt dryg märker jag nu direkt. Alltså jag tog inte särskilt mycket. Och det räcker liksom till en stor del av kroppen. Och väldigt lätt att smörja ut. Alltså den luktar väldigt, väldigt mycket. Alltså jag gillar typ inte det med så här body lotions. För att jag är lite så känslig mot doft. Och om jag till exempel har den här på mig så känner jag inte så här att jag kan ha på mig parfym. För att då är det typ 1000 miljoner dofter som doftar. Och liksom jag använder ju body lotion och body butter alltså varje dag. Alltså det blir lite mycket. Alltså jag tycker om konsistensen på den. Jag tycker om hur tjock den är. Jag tycker om hur den känns. Jag tycker om att den lätt sprids ut på hela kroppen. Den absorberas snabbt. Så jag är liksom inte så här kladdig och har en fet hinna på mig liksom. Men ändå väldigt liksom återfuktande. Så allt det tycker jag om med den. Och det hade verkligen blivit en stor favorit. Är jag väldigt säker på om den inte var så himla parfumerad. För alltså, den luktar så mycket. Som jag sa, jag tycker inte om när sådana här produkter luktar så mycket. För det blir jobbigt när man vill ha parfym senare. Men om det hade varit så att den faktiskt luktade någonting som jag tycker luktar gott. Så hade det ändå varit mer okej. Men detta är ingen doft jag uppskattar så jättemycket. Vilket är jättesynd. Alltså jag önskar verkligen att fler företag alltså hade börjat göra sina kroppsprodukter och typ shampoo, balsam och sånt här parfymfria. För parfymfria alternativ som finns är jättetråkiga och är oftast typ produkter som är ganska dåliga. Men jag hade önskat att det fanns fler parfymfria val och om man vill lukta någonting extra så kan man själv välja att ta på parfym. För att jag tycker verkligen så här att det blir alldeles för mycket dofter åt höger och vänster. Och om man tycker den här luktar gott så tror jag att man kommer älska den här. Så absolut bra produkt nu som första intryck. Men det är doften som gör att jag inte kommer älska den här. Men som vanligt så vill jag inte se mig själv så här. Så jag kommer faktiskt säga hej då till er nu. Jag hoppas ni har tyckt om vloggen. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video. Hej då.